Varmt välkomna till Småbolagsdagarna i Stockholm här den 8 juni. Vi kör på utan en fysisk publik här idag, men du som sitter och tittar på oss på skärmen ska känna dig varmt välkommen och passa på att ställa dina frågor till bolagen. Varmt välkommen säger jag också till dig, Fredrik Graflind. Tack snälla. Du är vd på ett bolag som heter Sarsis ASFT. Det stämmer. Och du har tagit dig hela vägen upp hit från Ystad. Stämmer också. Ja, kul. Ni jobbar med säkerhet för flygplatser och vägar. Stämmer. Vilken typ av säkerhet handlar det om? Trafiksäkerhet för att göra ytan säkrare för fordon eller flygplanen att använda helt enkelt. Mm. Och både bilar och flygplan ska få hjälp av er att få en säkrare väg alltså. Det stämmer. Mm. Då lyssnar vi på din presentation och sen ber jag få återkomma med mina och publikens frågor. Tack snälla. Sen är din. Tackar. Tack. Ja, mitt namn är då Fredrik Graflind. Jag är vd och koncernchef för Sarsis ASFT. Som vi alla vet så är det ju covid-19-pandemi just nu och det har ju långt och mycket slagit ut stora delar av vårt samhälle och däribland det civila passagerarflyget. Det man kanske inte känner till det är att det är en hel del övrig flyg som faktiskt pågår runt om i världen mer eller mindre obehindrat och i vissa fall har även ökat sin verksamhet. Jag tänker på militärflyg, postflyg, sjukvårdsflyg och det som har ökat då det är fraktflyget. Om vi tar lite siffror under april så i snitt så var det 4750 flygningar per dag i Europa. Och det här vill jag belysa för att förklara lite grann varför våra produkter inte är så konjunkturkänsliga. För det är så att om en flygplats har 50 eller 500 flygplatser så har man ett basbehov av utrustning för att hålla sin flygplats operativ. Och våran utrustning faller inom det kuvertet. Det är ju så att har du en landning så är den precis lika viktig ur ett säkerhetssynpunkt som om du har 500. Det är inte så att man chansar och tänker att det får gå lite som det går för det här planet. Utan man har precis samma höga standard på sin säkerhet. Och däribland då behövs vår utrustning. Vi blev ju ett världsledande företag för ett par år sedan när vi slogs ihop med vår huvudkonkurrent ASFT och bildade då Sarsis ASFT. Det här är något som vi vill kapitalisera på våra tre affärsområden. Vi kommer i båda bolagen från friktionssegmentet och till det har vi också då väderinformation och digitalt beslutsstöd. Och här har vi gjort en liten illustration för att ni ska kunna se våra olika marknader. Vi har ju flygmarknaden som är vår primära användningsområde för våra utrustningar. Men vi har ju också vägsidan. Det är alltså samma frågeställning på väg och flyg. På flyg vill vi hålla flygplanen på rallningsbanorna och på väg vill vi hålla bilarna på vägarna såklart. Och det som vi ser som vår största tillväxtpotential, eftersom 90% av vår omsättning idag kommer från flyg, så ser vi att där, och vi har ett jättestort fotavtryck med friktionsutrustning, där ser vi att vi vill öka med väderinformation och våra beslutsstödssystem. Sedan på vägsidan ser det lite annorlunda ut. Där är det att vi tror väldigt mycket på vårt gamla traditionella segment, friktion. För det kommer just i dagarna innan året till slut ska det lanseras en ny standard i Nordamerika, eller framförallt i USA. Men den kommer appliceras då även i Kanada. Som gör att man kan börja mäta med våran typ av friktionsutrustning på vägnätet i USA och i Kanada. Och det amerikanska vägnätet är ju multipelt många gånger större än vad det europeiska är till exempel. Så den marknaden kommer bli väldigt stor för oss i framtiden. Och om vi tittar då på våra tre affärsområden tillsammans, friktion, väderinformation och beslutsstödssystemen, så bildar det kompletta verktygslådan för flygplatser och för trafikledare att kunna hålla sina flygplatser operativa men även vägavsnitt och på vägsidan operativa. Friktionsmätningsutrustning, vad är det? Ja, det är egentligen en utrustning då som mäter hur halt det är på en yta. Och där används den primärt på flygplatser vintertid för att kontrollera sin vinteroperativa fälthållning. Men även sommarmässigt, för varje gång ett flygplan landar till exempel, så landar det ungefär 2-3 kilo gummi på banan. Och det här gummit när det är torrt, det ökar ju friktionen. Men när det regnar på det så blir det extremt halt. Och då simulerar vi regn genom att installera ett vattensystem i de här olika typer av värdfordonen för utrustningen. Och det är samma problematik på vägsidan. Blir det snö och is, ja, det vet vi alla, då blir vägen halare och då vill man hålla koll på det genom att mäta och kunna ge passagerarna en tidig varning för hur status är på vägavsnittet. Och det är samma sak, bilarna lämnar ju också gummiresidualer på vägarna när de används sommartid.
Är det torrt ute så är det här gummit jättebra, men regnar det ute så blir stora vägavsnitt jättefarliga för att de blir blixthala att åka på även om det är sommar. Väderinformation då, vad är det? Jo, men vi ser ju att väder, det är en av de större drivfaktorerna för att ändra ett ytstatusförhållande. Och då började vi titta på det här att vi borde komplettera vår friktionverksamhet med väderprodukter för att det skulle ge våra brukare en eller den informationen de behöver för att kunna se in lite grann i framtiden. Vi kan ju också koppla till ett forecasting-system till våra vädersensorer och då kan man helt plötsligt börja se in 12 eller 24 timmar in i framtiden och man hinner då ta rätta åtgärder i god tid och man ska till exempel kalla in extra personal för att hjälpa till med vinterröjning av flygplatsen eller om det är vägavsnitt och så vidare. Vi gör ju sensorer som mäter både det atmosfäriska vädret, alltså luftförhållanden, och vi gör också sensorer som vi bygger in i landningsbanan eller vägavsnitten. Och då säger vi att vi gör de här vägavsnitten eller landningsbanorna intelligenta. För helt plötsligt så ser du exakt på landningsbanan vart friktionen eller vart is kommer bildas, hur mycket kontaminering det är och vilken typ av kontaminering. Vi har alltså sensorer som är så precisa så de kan säga att nu är det 3 mm snö eller nu är det 5 mm is. Nu har du 2 mm stående vatten. Och det här kan ju låta trivialt, men det är så att olika flygplan har olika begränsningar. Vissa plan får landa i 5 mm vatten och vissa får inte. Så att det här är jätteviktig information för att kunna fatta de rätta besluten om jag kan bedriva min verksamhet på flygplatsen eller inte. Det som sticker ut för vårt vädersystem det är att vi har ett öppet backend. Man alltså, vi säger inte att ni måste ha SARS-US ASFT-sensorer rakt igenom utan här kan man ta det som man tycker är viktigt för ens egna behov. Och vi har en del egna sensorer men det är en jättestor marknad det här och genom att ha ett öppet backend så kan då kunden trycka in de givarna som han eller hon tycker är viktigt för att bedriva just sin unika verksamhet på den geografiska platsen där de befinner sig. Så man tittar på mer konkreta fördelar med vårt vädersystem så är det att man får en förståelse för vad statusen är på sin landningsbana eller på sitt vägavsnitt. Man helt plötsligt så berättar landningsbanan för operatören att här har jag is eller här kommer jag ha is om 2 timmar. Och då är det så när du vet om den kommer frysa till eller inte då kan du också ta rätt åtgärd och framförallt vid rätt tidpunkt för att om du får is, då är det jättedyrt och komplicerat att få bort isen. Men om du kan applicera de-icing-produkter innan det fryser på, en halvtimme innan, då kan du göra det mycket mer effektivt och du kan lägga ut mindre de-icing. Och de-icing är jättedyrt. När Heathrow till exempel lägger en de-icing-utläggning över hela sin infrastruktur, då kostar det ungefär 10 miljoner kronor. Kan vi då säga till dem att ni behöver inte lägga ut eller ni kan lägga ut på södra sidan eller norra sidan lite mer och lite mindre, göra det dynamiskt helt enkelt. Då spar vi jättestora pengar till dem plus att de får en jättebra miljöeffekt av det. För att även om den här de-icing idag är relativt miljösäker så är det ändå bättre att inte lägga ut. Och det som händer när man inte har de här systemen, när man inte vet vad ytan har för olika förhållanden, då överapplicerar man med sådana här åtgärder. Så att vi har sett att vi spar upp till 50% av de-icing när vi går in och installerar ett sånt här system. Sen så något som är ännu mer spännande det är att det kommer nya regelverk från ICAO, den internationella luftfartsmyndigheten här i den 15 november i år. Där man säger att vi ska titta både på friktion och på kontaminering. Och jag kommer komma tillbaka lite senare i presentationen vad det innebär. Till det här då, till våra två affärsområden, friktion och till väder, har vi skapat ett beslutsstödssystem som vi kallar MIDAS. Och vad vi gör med det är att vi samlar in datan från våra egna sensorer och från tredje part. Vi kör lite data mining på den och sen så visualiserar vi det på ett sätt så att den är förståelig för just den användaren som vill ha en viss typ av information. Det är alltså högst individualiserad information som vi visar och framförallt relativ också. Här har jag gjort en liten animation eller en bild på som visar vilken typ av data som vi kan ta in i MIDAS men här är egentligen bara fantasin som är en begränsning. Det är som jag sa tidigare, det är ett öppet backend så vi kan filtra in den information som vi behöver. Men absolut, väder, friktion, satellit, även SMHI, väderprognostjänster, kamera, bilder. Och så ser ni en liten ny spännande ikon där, det är flygplanet. Och vad vi gör med det är att vi får ett helt digitaliserat informationsflöde tack vare vårt samarbete med ett bolag som heter NowBlue.
NowBlue är ett helägt dotterbolag av Airbus, och det vi gör med NowBlue, det är att vi tar ut data från flygplanen när de landar och startar. Vi får alltså realtidsdata helt plötsligt från flygplanen när de rör sig på landningsbanan. Och det här ökar ju trovärdigheten i hela banrapporteringen, för då har du helt plötsligt de subjektiva sensorerna inbyggda i rullbanan plus våra friktionsutrustningar, som man sen kan jämföra datan mellan det och flygplanen som rör sig på dem. Och då är det så fint så att är det stora skillnader, despekanser på datan som visas, så får fälthållaren en liten varning som säger här har vi en stor skillnad på datan som ni har rapporterat in och som flygplanet rapporterar in. Det här borde ni titta lite mer på. Så att det här skapar jätteroliga möjligheter för oss och för våra kunder. Här är de här nya reglerna som jag pratade om tidigare. Den internationella luftfartsmyndigheten har ju kommit på att det inte bara är friktionen som påverkar hur ett flygplan uppför sig på en rullbana, utan även kontamineringen, alltså vad som ligger på, om det är snö, slask eller is, hur mycket. Då har man sett att det påverkar i vissa förhållanden flygplanet mer än friktionen. Därför har man sagt att nu ska vi också öppna upp den här banrapporteringen för kontaminering. Och här sitter vi som enda leverantören i världen med alla de här parametrarna i huset. Vi har ju genom vårt väderinformationssystem kontamineringen, och vi har genom vårt friktion, självklart friktion, och via beslutsstödssegmentet så har vi även paketeringen. Vi kan göra den här rapporten som ICAO vill att de ska göra från och med 15 november helt automatiserat i huset. Och det som är det stora värdet, eller ett av de stora värdena i vårt bolag, det är marknadsnärvaron som vi har fått genom friktionssegmentet. Från dels Arsus och ACFT. Det har lett oss till över 100 länder med över 1000 system. Och den här marknadsnärvaron ska vi nu skapa ännu mer värde för våra kunder och för oss genom att komma in med våra väderprodukter och med vårt beslutsstödssystem. Om vi tittar då på tillväxtstrategin, ja, då är det enkelt att dra parallellen till att organisk tillväxt blir väldigt viktigt för oss. Men vi tittar självklart på förvärv också, sånt, speciellt sånt som kan leda digitaliseringen, där vi ser att vi kan bli ännu starkare på mjukvara. Men även också bolag som har sensorer som vi kanske inte har idag, där vi kan fördjupa våra samarbeten, även kanske inte genom förvärv, men som vi gör med NowBlue, att vi samarbetar med visualisering av deras data och så vidare. Om vi tittar då på vår produktlök, så har vi då våra huvudprodukter är friktion, väder och beslutsstöd. Till det har vi då den utökade produktcykeln, det är service, level agreements, installationer, licensintäkter och tredjeparts distributörssamarbeten. Där det börjar bli väldigt spännande tycker jag, det är när man tittar på hur vi kan dela den här informationen och hur vi kan göra rapporteringen smartare genom att ta in all den här datan. Vi samlar in otroligt stor mängd data. Det kan vara tusentals datapunkter per minut som vi samlar in åt en flygplats eller en väghållare. Och då tror jag att vi kan göra den här rapporteringen betydligt smartare och framförallt hitta problemområden genom att göra datamining på all den här datan som vi samlar in. Och när data väl är insamlad, ja, men då ska vi också kunna förädla det och vidareförsälja igen för att skapa värden åt oss och även för våra kunder. Om vi tittar då på SARS och ACFT i siffror, så förra året var ett mycket glädjande år. Då hade vi en omsättning på 91,4 miljoner. Det var en ökning från 57,6. Resultatet efter finansiella poster var 5 miljoner, upp från minus 7,5. Även det glädjande. Resultat efter skatt 3,8 miljoner, upp från minus 5,4. Resultat per aktie 33 öre, upp från minus 51 öre. Eget kapital 2,57 per aktie. Likvida medel vid periodens slut 4,1, upp från 1,7. Soliditeten 39%. Tack snälla, det var allt för mig.
Tack så mycket, Fredrik. Då vill jag hälsa dig välkommen till den här delen av rummet. Tackar. Vad roligt. Om vi sammanfattar lite grann, vad är det för problem som ni löser för flygplatserna? Det är väldigt enkelt i sin enklaste form. Det är att vi säkerställer statusen på ytan. Alltså, är det säkert för ett flygplan att landa eller inte? Mm. Och samtidigt som vi gör det så effektiviserar vi fälthållningen åt dem. Som jag pratade om i presentationen. Det är inte bara det att den blir säkra, men vi säger att ni ska lägga ut kemikalier nu eller ni behöver inte göra det. Mm. Och det är väl framförallt i skedet när de inte behöver göra det som den stora besparingen också kommer för dem. Och det är då också den positiva miljöeffekten kommer. Mm. Och är det här framförallt flygplatser i kalla klimat som anlitar er, eftersom du pratar mycket om snö och is och de-icing och sådana saker? Ja. Eller finns det även för de lite varmare breddgraderna? Ja, men absolut. Men våran huvudkund, den är i ett nordligt klimat där man har vinterdrift. Men man också har en sommardrift, självklart. Väderprodukterna idag, de används till 99% i vinterförhållanden. Mm. Men du har ju ett likvärdigt problem på sommaren. När ett flygplan landar så lämnar du då de här 2,3 kilo gummi. Och det blir väldigt halt när det regnar på dig. Det är därför vi då simulerar regn med ett vattensystem i bilarna. Så att våra produkter finns över hela världen. Och om de inte anlitar er, måste de då anlita en konkurrent? Eller finns det möjlighet att man kan mäta själva, man utvecklar egna system eller sådär? Eller måste man köpa in det här? Nej, det finns, som jag var inne lite grann på i presentationen, vi är det enda bolaget i världen som har friktion och väder och beslutsstöd i huset. Men på de separata delarna så finns det konkurrenter. Men vi är absolut störst då på friktion om man tittar. Och där, om du är en liten flygplats till exempel i södra Florida, då kanske det inte lönar sig att köpa in en egen friktionsutrustning. Utan då tar man in ett servicebolag som åker in och gör mätuppdragen. Och hur ofta man ska mäta då i sommaren, det är ju styrt på grund av hur många landningar du har. Mm. Då kanske det internationella luftfartsmyndigheten säger, har du 100 landningar, då ska du ut och mäta en gång i månaden. Har du 200 landningar per dag, men då ska du ut och mäta varannan vecka och så vidare och så vidare. Minimum om det är en kommersiell flygplats är att du måste mäta minst en gång per år. Men är det här reglerat så att de måste göra det för att rapportera in till tillsynsorganisationer eller myndigheter? Och finns det några ytterligare krav som kommer komma som kommer stötta er? Alltså just friktionskravet, det är väldigt tydligt reglerat av den internationella luftfartsmyndigheten, och sen trillar ju då ner och blir den enskilda nationens luftfartsmyndighet som ska efterleva då i kaos paraplyregler. Och där är det reglerat att du ska mäta då enligt de här intervallerna. Det som blir nytt då från och med 5 november, det är att man också då lägger till den här väderinformationen. Alltså när jag pratar väder, då menar jag baninformation. Alltså du ska rapportera, har jag snö, har jag is, har jag vatten eller har jag slush, och hur mycket har jag av det? Och hur kommer den nya regleringen som kommer i november, hur kommer det att påverka er omsättning? Ja, men jag tror att det kommer vara jättepositivt för vår efterfrågan. Det blir ju en regulatorisk drivkraft på efterfrågan utöver att det då skapar nytta för dem. Okay. Så att, och har du inget automatiserat system, då är det ju så att då ska du gå ut och mäta okulärt och också titta då på banan och säga, men det här ser ut som det är snö och jag går ut med en linjal och så ser jag 3 mm. Men då är det ju bara det att en rullbana kan ju vara allt mellan 2 och 4 kilometer lång. Så då det blir rätt opraktiskt att gå ut och göra det här samtidigt som det då också landar flygplan och så. Mm. Så att, ja, det ska bli spännande att se om de löser, om de inte automatiserar det. Ja, jag förstår. Vi ska prata lite mer pandemi. Du inledde ju din presentation med att prata om att den har en ganska, jag tror många tänker så här, hjälp flygbranschen där, no go liksom. Mm. Men du förklarade ju att en flygplats har i princip lika stora höga säkerhetskrav oavsett om det är ett flygplan som landar eller om det är många, många fler. Mm. Så ni måste ändå vara där och mäta. Mm. Men jag tänker underlaget, alltså kundunderlaget och tillväxten i branschen måste väl ändå ha betydelse? Ja, men så är det ju. Det var därför jag sa relativt liten påverkan på vår efterfrågan. Men
Visst, de allra minsta flygplatserna, de kommer ju lägga ner om det fortsätter att bli nedstängningar. Jag tänker som Kristianstads flygplats till exempel, men det finns ju ingen möjlighet att kunna ha en sån flygplats. Men att Arlanda, Bromma, Sturup, Landvetter, de är alldeles för stora och för viktiga strategiskt för att liksom ett lands hela logistik ska fungera. Så de kommer alltid finnas där. Just det. Och var är ni idag? Är det framförallt på de större flygplatserna eller hur ser fördelningen ut om man kan dela in de små och stora flygplatserna? Ja, men och det är det här som är det fina, det stora. Vilka som är mest sårbara för nedläggning, till exempel. Eftersom vi är den enskilt största leverantören av friktionsutrustning och det finns inte så många konkurrenter kvar, så är vi verkligen över hela spektrumet, från små till liten, eller från liten till stor menar jag, förlåt. Jag skulle säga att det är väldigt jämnt fördelat där. Och det är det återigen som är värdet i vårt bolag, att vi har den här marknadsnärvaron tack vare vårt friktionssegment. Och det är det som vi nu ska komma in och använda med väder och beslutsstöd. För jag lyssnade på en presentation som du gjorde 11 mars, liksom före allting hände, så att säga, precis innan. Och då pratade du om Indien och Kina och sa att där kommer det hända så mycket vad gäller etablering av nya flygplatser. Du skissade på att det skulle byggas hundratals nya flygplatser där. Men har du någon bedömning? Hur sjutton ser det ut där nu? Är det fortfarande, ligger de i blocket för att bygga de här flygplatserna? Eller är det väldigt satt på vänt där? Nej, men på enskild projektnivå kan jag inte uttala mig om det har blivit liksom några förseningar i projektet, men det finns ju ett övergripande behov av att bygga hundratals flygplatser, för det är fortfarande bara ett par procent av alla kineser som reser, och det är ju liksom fortfarande mest i nordöst eller hela östsidan av Kina, men om man tittar i mitten och västerut så är det ju väldigt gles med framförallt flygplatser, och även ner i södra delarna. Och det är samma sak i Indien, det behövs byggas otroligt många hundra flygplatser för att liksom det ska fungera, och det kommer absolut att gå vidare. Men när och hur ska ni komma in på de marknaderna? Återigen, vår närvaro som friktionsleverantör har gett oss en marknadsnärvaro. Är ni redan inne i Kina? Vi är redan inne i Kina och Indien sedan 20 år tillbaks med friktionsutrustning. Så nu ska vi bara kapitalisera det genom att komma in med mer lukrativa affärsområden för oss, och som kan också vara behjälpliga för kunden på ett helt annat sätt än bara en enskild friktionsmätare kan vara. Jag förstår. Och vi pratar lite grann om ett andra område som är vägar, bilvägar. Jag tänkte på det att vi noterade innan ni noterades 2017, då hette ni faktiskt Scandinavian Airport and Road Systems. Och så det här med vägar, det är ju verkligen ingenting som ni har liksom kommit på under pandemigalgen, så att säga. Men idag är ju fortfarande flygplatser som är er huvudsegment, och det är 90% av omsättningen som kommer från flygplatserna. Om vi börjar där, omsättningsfördelningen, vad skulle du säga att ni är om ett par år? Är det fortfarande så här att den absoluta tonvikten kommer från flygplatserna, eller vad tror du? Jag tror att det kommer ta rätt många år innan liksom vi har, om det ens är möjligt, att komma till en 50-50-fördelning mellan flyg och väg. Men däremot så har en jättepositiv drivkraft för oss i USA på vägsidan, det är den här nya vägstandarden som kommer för friktionsmätning. Då är det när man tar en europeisk standard och implementerar den i Nordamerika, och helt plötsligt kan vi då använda våra friktionsutrustningar för vägfriktionsmätning. Vad är det som, varför har ni inte kunnat göra det tidigare? Har det inte funnits ett behov, eller har man inte varit tvungen att göra det här? Jag tror att man har försökt bevara och skydda sin egen marknad, för det finns en amerikansk friktionsutrustning som löser standarden som de har idag. Men det som vi självklart alltid har påtalat och som de nu då har kommit på, det är att den är väldigt undermålig, och man mäter friktion på ett väldigt konstigt sätt. Och vi har alltid sagt att ni borde använda den här standarden, för då kan ni använda de här produkterna som lämpar sig mycket bättre för att mäta långa distanser av vägfriktion. Det är ju rätt stor skillnad att mäta en begränsad rullbana på 2-4 kilometer. Men om du ska ut och mäta hundratals mil, men då vill du ha något helt annat att mäta med. Och det kan vi lösa när de nu implementerar den här standarden. Men hur ser konkurrenssituationen ut på den marknaden i Nordamerika då? Extremt bra, för det finns bara en till tillverkare av den typen av friktionsutrustning, och de är i England. Och vi tycker ju självklart att vår produkt är modernare och dessutom mer kostnadseffektiv för kunderna. Så att där ska vi sitta väldigt bra på det. Och vi publicerade ju i slutet av förra året att vi har fått en beställning på ett friktionssystem till just vägsidan för USA. Och det här kommer vi nu leverera in i år, och det blir ju ett jätteviktigt referensobjekt för oss.
Ni har pratat ganska mycket om förvärv i alla fall tidigare. Och jag till att börja med, varför, ni hade ju ett förvärv på gång här nu i början av året. CNS Systems heter det, va? Precis. Ja, varför blev det ingenting med det helt kort? Jag vill inte uttrycka mig i detalj mer än det som jag har uttryckt tidigare. Men det kom upp saker under due diligencen som helt enkelt gjorde att vi inte kunde gå vidare med det förvärvet. Mm. Så lämnar jag åt det. Sen tycker jag fortfarande att produkten var väldigt intressant. Att liksom integrera in ett fleet management system. Det låter som ett logiskt nästa steg när man tittar på vad vi är någonstans med vårt beslutsstödssystem överlag. Ja, precis. När jag har hört dig prata om förvärv, då har du pratat om två områden ni skulle vilja få in. Och det är då fleet management. Mm. Och artificiell intelligens. Ja. Vilka av de här två områdena ser du som mest strategiskt rätt för er? Vad är ni framförallt sugna på att förvärva? Långsiktigt så tror jag på AI. Men däremot fleet management mer kortsiktigt, det tror jag skulle vara jättebra också. Så att det ena utesluter nog inte det andra, utan vi håller ögonen öppna för vad som finns där ute och som kan passa in. På vilket sätt skulle artificiell intelligens kunna hotta upp ert erbjudande då? Vad skulle göra med det? Skulle det vara nya produkter eller skulle det förbättra de ni redan har? Jag tror att det är en kombination även där. Att all den här datan som vi samlar in, jag är helt övertygad om att vi kan förädla det på väldigt fina sätt med hjälp av AI. För att göra den mer användningsfull för kunderna och ha en större intjäningsgrad åt oss samtidigt. Jag förstår. Men när det gäller förvärv, då måste man ju inte bara vara ute och säga vad man vill ha. Man måste ju kunna betala också. Kan ni det och vad har ni för utrymme? Och nu har till exempel er aktie gått ner ganska kraftigt. Ni måste kanske vänta på att den går upp. Eller vad har ni nu? Ja, men så är det väl. Det är väl kanske inte just nu man ska gå ut och betala med nyemitterade aktier. Men vi har ju liksom en konstant dialog med dels de prospekta bolagen och sen även finansieringsmöjligheter på det via privata alternativ som banker eller en mix av liksom finansiering. Men vad på det, snackar vi för ram? Hur stort kan ni köpa? Det vill jag nog inte uttrycka mig om idag, men det finns egentligen inga direkta begränsningar om förhållanden. Och förutsättningarna är rätt. Okej, så the sky is the limit när man är flygbolag, eller? Lite så, ja. Men det fick bli sista ordet. Stort tack för att du kom hit idag. Och tack så mycket och lycka